Funktionen y är lika med f av x beskriver hur Lukas vikt i gram ökade under de första 5 månaderna efter födelsen. Ange och tolka funktionens m-värde. Och om du ser här, m-värde hittar vi i y-axeln. Så finns det 3500 gram. Därför det står gram där. Och vi skulle tolka den, Lukas vikt när han föddes är 3500 gram. Ange och tolka funktionens k-värde. Vi ska titta på k-värde. Vi kan leta efter kanske en till punkt då. Och en till punkt är där. Och det är 5 månader och det är 5500. Så vi kan leta efter det. Så har vi 5500, subtraherar med 3500 och det är 5 månader då. Då är det 2000, dividerar med 5 så har vi 400 gram per månad. Okej. Då ska vi titta på det. Vi ska tolka den då. Det betyder att Lukas vikt ökade med 400 gram per månad. Vilken är funktionen? Så har vi y är lika med 3500 addera med 400x. Är funktionen en proportionalitet? Motivera. Svaret är nej. Därför att m är inte lika med 0. Den ska börja där om det är proportionell. Eller man kan motivera. Grafen går inte igenom origo. Lös olikheten f av x är mindre än 5500. Förklara vad du beräknade. Okej, så har vi 3500 addera med 400x är mindre än 5500. Då har vi subtraherat vi 3500. Skulle jag ha skrivit det här också enligt den då, f av x sättet, så att ni blir inte förvirrade. Jag skriver här också. Nu är det 400x är mindre än 2000. Dividerar vi med 400. Så ser vi att x är mindre än 5 månader. Det betyder att Lukas vikt är mindre än 5500. När han är mindre än 5 månader.